åbrå då, eller vad man ska säga. Hej kisse. Mjau, mjau. Nej, han bryr sig inte. Mm. Ja, många människor har, men det är ju bondkatt. Men just de jag har, de står ju inte ut med att vara själva liksom. De är ju såna där måste ju vara med hela tiden. Ja, det har du ju märkt. De är ju med efter den hela tiden. Nej, men Ovia. Men den dagen som Jamal kanske inte bor.